Tjena, tjena, det här är Rune Tepptorp och den andra killen, Filip Killenberg. Tjena, tjena. Tjena, har du en muffins med dig? Oj, nu kan man inte se den här. Har du en muffins med dig då? Jag har en muffins med mig. Varför har du det? För att jag tyckte att det kanske var gott att äta. Kanske var gott? Ja. Du är inte säker på att nej, det kommer... jag har ju inte smakat på den här så jag vet ju inte om det. Skulle du säga att det är stor sannolikhet att det är gott att äta det här? Jag vet vad jag vill ha ett announcement före vi drar igång på riktigt. Att ifall den är god eller inte. Nej, alltså jag ska säga en sak. Aha. Hej Ali från jobbet. Hej. Så. Ali från inte mitt jobb. Nej, stämmer. Så, nu kan du kolla ifall det är muffins är god eller inte. Nu blir det som en mukbang, fast för de som inte kollar blir det lite jobbigt kanske. Jag kan beskriva samtidigt som jag äter. Filip tuggar på muffin. Han tappar frugor. Han funderar på oss. Han nickar. Han ser nöjd och blåsen ut. Fyra. Ja, det måste vi. Alltså, det är inte kul för vi. Både du och jag, vi är musikintresserade. Mm. Men vi har aldrig, eller du kanske har gjort det lite mer, eller du har gjort det lite mer än vi gör. Men vi har aldrig lagt ner mycket tid på något instrument typ. Du spelar lite, du lär dig några pianolåtar, men det är typ det. Mm. Men vi har en massa efterblivna idéer på låtar och sånt. Ja. Det är lite kul. Ja, Bira-låten är ju redan i klar. Den är i production, eller den är ja, klar. Det är bara... Vi behöver bara fixa musikvideo. Jag har inte lagt till Bira i andra droppet än faktiskt. Okej. Okay. Ska vi göra din låt till Bira-låten så släpper vi den? Nej. Men har du någon låt som du vill lägga till i den gosiga listan? Ja. Alltså? En låt som heter Bira. Nej, jag trodde du skulle ha seriöst. Eller Can't Catch My Old Time Road. Nej, Can't Catch My Old Time Road, exakt. Mm. Ja. Nej. Jag har telefonen här då för att lägga till i listan. Och för er som inte vet om det, som är nya kanske, vi varje vecka när vi poddar, som vi gör söndag klockan 12, så lägger vi in några låtar i vår gosa lista som vi tycker att, oh, det här kanske andra tycker om att lyssna på också, för jag tycker om att lyssna på det här. Om vi har nya låtar. Om vi har nya låtar, inte att vi har det. Jag har inga låt. Har du inga låt? Ja, jag trodde du hade det. Nej. Jag hade inte det. Men jag har, jag har rekommendationen dock. Love släppte en ny låt med Anne-Marie idag. Mm. Eller som vi spelade innan. Den tycker jag är bra. Men jag tycker inte riktigt, eller jag vet inte, jag tycker inte den är så bra att den passar med listan. Eller jag vet inte riktigt. Och sen NF, rapparen, så gjorde I'm sorry that I let you down. Let you down. Du vet den låten. Ja, jag vet den låten. Du vet, ja. Han tycker jag, det är den rapparen som jag tycker är bäst. Han släppte mitt album nyligen och det skulle jag kunna tänka mig att rekommendera. För jag tycker det är bra. Det heter The Search. It's a really good album, I think it. Ruben. Mm? Vad brukar vi göra nu? En fast track recap. Ja, är du med? Vad fan, när poddade vi senast? Var det när jag skulle börja på jobbet? Nej. Lördags. Lördags. Innan kaoset. Innan vårt gårna kalas. Då kan du dra igång. Bra för det 5, 6, 7. Ja, som sagt, så vi poddade precis i lördags. Och då hade vi... Kan jag säga detta? Vadå? Att vi hade kalas. Ja, vi hade kalas. Ja, vi hade kalas att fylla. Krök, fest, krök, kalas. Det var så skojigt. Vi gick med alla kom... hej på er, alla som var där. Det var roligt att ni kom hit. Vi hade en livepod. Då, inte riktigt. Nej, jag har jobbat, jag har varit mycket med Linnea. Jag har redigerat lite videos så jag har insett att jag är ganska fucked. Slut. Du har insett att du är ganska fucked. Ja, för jag tänkte redigera. Jag tänkte så här, igår släppte vi, eller ja, i onsdags fredag då släppte vi den här Lärmåsutan recept. Mm. Så igår tänkte jag, men jag har ju ändå, jag får äta bort helgen, men jag har inte så mycket tid på mig. Sen så igår tänkte jag redigera. Men då hade jag bestämt att... Var det en god muffin? Ja. Ja. Då hade jag tydligen bestämt mig ner att jag skulle laga mat. Och sen fixa matlådor och sånt på henne. Mm. Så det gjorde jag inte då. Då var jag med Linnea sen. Och sen så idag nu ska jag podda med dig. Mm. Och sen så måste jag fixa inför en barnpacka. Jag måste ladda upp den här podden helt och hållet. Vi åker bort i helgen. Mm. Sen kan vi ta tid till ett annat typ. Sen fredag imorgon då alltså. Då kommer vi åka med en gång. Mm. Efter jobbet typ.
Eller jag kanske åker hem först, det antar jag att jag gör. Mm. Ja. Och sen så åker jag med en gång. För då ska vi paddla. Några kompisar. Över helgen. Sen kommer jag hem måndag. Kan redigera måndag. Och sen så måste jag ladda upp tisdag. Söndag kommer du hem. Söndag kommer jag hem, jag kör. Så söndag kan jag redigera lite också. Ja. Men jag tror inte det ska, jag tror inte det ska bli så svårt. Ja, vi ska alltså paddla kanot och bo i tält. Vi ska bo, kidsen ska bo i vindskydd och sen så paddla och Magnus bor i tält, tror jag. Okej. Okay. Mm. I understand. Yes. Så det är, om när ni lyssnar på den här så kanske det är om typ 3,5 eller 2,5 veckor så kommer ni se video på det. Och vi kommer antagligen snacka om det i podden. Så det är så att ni med. Det är inte 1,5 vecka. Något sånt. Jo, 1,5 vecka blir det fan. Något sånt. Nästa vecka 33. Oh, ser du, vi är fan duktiga youtubers. Vi planerar långt in i framtiden. Ja. Ibland är det skitstressigt för att vi inte har några videos. Ibland planerar vi skitlångt in i framtiden. Oh. Ja. Det är bra. Det är, bra. Det är för att det är kul att spela in videos. Det är inte lika kul att redigera dem, men det är också kul. Eller du tycker också att det är roligare att spela in än vad det är att redigera. Ja. Ja, det är ganska skönt. För då bara dampar man runt. Ja. Då behöver man just inte det, fokusera sig. Jag glömde nästan att ta recap på det. Ja. Mm. Är du redo? Ja. 3-2-3 ja. Ja, i lördags då så var det kalas. Ja. Jag förlor. För några månader sedan. Och sen, ja, sen har jag fan inte gjort så mycket mer. Alltså. Jag har varit på jobbet som vanligt liksom. Mm. Och bara... Bara levt vuxenlivet. Redigerat. Ja, lite små pranks. Så. Ja. Vi såg ett roligt prank. Det kan jag berätta om sen. Ja, det gick ju. Ja, det var roligt. Slut. Så. Fantastiskt roligt. Fantastiskt. Helt fantastiskt. Eller, ja, alltså det var inte så roligt prank egentligen. Men det var några som hade satt fast en sån där... Alltså när man skickar en pall så sätter du på en sån där lapp typ av den här ska till Spanien typ med så här... Massa jävla siffror och skit. Mm-hmm. Så var det en som hade satt på en sån på ens rygg. Sen jag gick runt där med en sån där Spanien-flagga på ryggen. Det är lite kul. Det var ganska roligt. Det är som en roligare version av den här Kick Me. Eller? Ja. Där gick runt och bara Spanien. Skulle ha kommit med en sån scanner och bara scanner. Jag ska till Spanien. För mitt jobb, alltså vi har nya lokaler på mitt jobb. Mm. Och... Jag trivs för övrigt på jobbet, tackar som frågar. Just det, du trivs du på jobbet. Ja, det är bra för mitt nya jobb. Jag fick ju träffa Ali. Som, ja. Hej Ali, ifall du lyssnar. Hej. Ja. Nej, men vi har gött gäng. Alltså, de är min grupp. De är sköna. De är inte... Eller alltså, de är inte dumma heller. Men alla är inte de brightaste. Kan man väl säga. Det är där de lyssnar. Så här, först, Ruben har jättemånga kompisar på jobbet. Sen får du reda på podden, lyssna på detta avsnittet. Ja, men sen, de vet att Ruben vet någonting. Ja, men de vet att jag tycker de inte är så bright. Ifall de säger att du lyssnar på min podd så jag bara, hej! Och så kan jag bara, men jag menar inte dig. Eller... Inte dig! Fast nu vet när det är det. Ja, men inte dig! Nej, men det är gött gäng. Jag har ju utbildning nu då för att jag ska kunna fatta vad det är jag snackar om. När folk ringer inte kunde känns. Så inte de typ bara ringer. Ja, hallå, jag har problem med min box. Det är inget signal. Jag bara, det var ju jävligt tråkigt. Jag har ingen aning om vad jag ska göra. Nej, jag måste ju ha en utbildning lite. Och den är klar. Det är sista utbildningsdagen imorgon. Sen på måndag så kommer jag ha 4 veckors coachad kundsam. Alltså så här, kundservice. Kommer du ha det på måndag? Ja, så jag börjar ta samtal på måndag har du 4 veckor. Mm, på måndag så börjar jag ta min första samtal. Fan, det blir en stressig dag. Ja. Så på måndag tar jag 4. Nej, på måndag tar jag min första samtal. Nej, men jag har trivs bra där. Men det är nya lokaler. Mm. Så allt funkar som det ska. Och vi är nya jobbare där. Så vi har ju våra blippkort. Ja. Funkar typ inte helt och hållet. Nej. Och det är fel med allting typ. Så när jag skulle gå ut på en rast. Mm. Så för att komma ut så är det om man är i receptionen. Nu visar jag mig händerna här också, men jag ska försöka förklara med ord också. Man är i receptionen och så går man får man öppna en dörr och så går man ut därifrån. Och sen så får du komma ut helt och hållet, så är det till en gliddörr på som har så här, så sensor för att märka när man kommer. Jag lyckades öppna dörren in eller ut från receptionen. Men
När jag kom in till det här rummet så funkar inte glidlören. Den var helt igenstängd. Jag försökte dra upp den, det gick inte. Jag bara, det här är sitt. Mm. Så jag bara, då får jag vända mig och gå in igen. Sen bara, fuck, just det, de här kort, mina kort funkar ju typ nästan aldrig. Mm. Så jag gick för att blippa. För att kunna komma in till receptionen igen. Så blippade jag och så drog jag i dörren. Jag bara, ja, jag är ju fast här. Så, men så tyvärr så kom det en person. Och inte receptionisten, för hon inte bara, det där är jättekonstigt. Man får stå där ett tag ibland. Nej, men så kom det en person som skulle gå ut. Och så jag bara, vad gött du kan gå. Så jag gick därifrån och så gick hon in och jag bara, jag kan inte låta henne hamna så här sitt som jag. Så jag bara vände mig och bara, du kommer inte komma ut där. Så hjälpte henne lite. Ja. You're so original. I'm really snäll. Ja, men det är bra när jag... Vi har en kille, Gianni, i min grupp. Han är fett skön, alltså. Han är tappad. Men han vet att jag tycker han är tappad. Men han är fett skön. Eller han är tappad. Han är bara... Han har mycket energi. Som jag sa till honom idag. Du är inte efterbliven. Du är... Du har speciella prioriteringar. han är fett skön. Alltså det är gött. Men sen, jag tror det är lite sett mitt nu. Men det kommer ju bli godare på måndag. När man får riktiga samtal liksom. Mm. Tror jag. Fast man kommer ju suga snabbt om samtal. Alltså. Ja, vad ska jag göra? Jag vet inte fan. Men det kommer ju också. Man kommer så säga sitt problem. Och bara... Ursäkta, kan du ta det igen? För jag zonar ut. Och så tar hon det igen och sen så bara, ja, du ska se vad jag kan göra. Så bara, okej. Okay. Så jag bara, okej, okay, kan du hålla på muta lite? Så ska jag kolla med min teamleader här då. Så sätter jag på muta och så bara, du, de försöker stänga av sin box. Hur fan gör man det? Det kommer ju vara sånt alltså. Bara dra ut sladden på väggen. Ja, verkligen. Nej, jag kommer ju verkligen fråga coachen om allting här. Men det är inte det vi ska göra idag, Filip. Vi ska göra annat idag. Eller vill du säga något mer innan dess? Ja. Ja. Mitt sånt där, du snackade om att ditt blippkort inte funkar. Ja. Mitt sånt funkar inte heller i början. Nej. Då fick jag ju gå till den här jävla vakten varje dag. Ja. Och han var ju lagom trött på mig efter ett tag. Så jag bara, vad fan, har du inte fixat det än? Jag bara, nej, men de säger att de ska fixa det imorgon typ. Och sen så de bara, så kunde de inte fixa det den dagen. Och så kom jag så här i måndag. Eller så här kom jag ändå typ. Och han bara, vad fan? Vad är detta för något? Jag bara, nej, men idag ska de fixa det. Han bara, bäst för dig typ. Och jag bara, okej, okay, nice. Nu kan du säga vad vi ska göra. För jag har fan ingen aning. Jag har glömt. Som tur var har vi ju inte stängt sidan här på iPaden. Så vi kan gå in och kolla. Ja, vad bra. Ska du kolla det då? Jag har glömt. Pling plan. Bing, bang, är bing, du smartare än en 10-åring? Ska vi kolla. Inte 50-klassare. Nej, 10-åring. Det är quiz på 20 frågor. Nästan samma sak. Nej, det där är två 5-åringar menar jag. I en 10-åring så blir det ju 2 5-åringar. 50-klassare, sorry. Jaha, ja, just man kan ju... Hur gammal är man om man får man? 12. Man fyller ju, alltså... Man fyller 12. Ja, nej, alltså, alltså... Jo, för man fyller 10 i 3:an, tror jag. Nej. Jo. Eller så fyller man 9 i 3:an. Man är ju 9. Alltså man är ju 9 när man börjar. Man är 8 eller 9 när man börjar 3:an. Ja. Så är man 9 eller 10 när man börjar 4:an. Mm. Och 10 eller 11. Ja, när man börjar 4:an. Ja, okej, det är samma sak som 5:e klass. De är bara inte typ copyright eller någonting, I guess. Ja. Så det ska vi kolla nu. Det ska vi göra idag. Ja. Okej. Okay. Ja. Jag tror vi drar igång. Första frågan tror jag vi kommer klara, Rune. Okej. Okay. Smartare än en 10-åring. Ja. Ett rovdjur är ett djur som äter andra djur. Vilket av dessa är ett rovdjur? Oj, oj, oj. Rådjur, varg, ko eller get? Kossa. Det var bara då en som sa till mig en gång, så jag bara, jag såg ett rovdjur då. Jag bara, va? Vilket typ? Så bara, nej, men ett rovdjur. Jag bara, Jag bara, va? Så jag bara, jag såg ett rovdjur. Jag bara, vad fan menar du? Och så skickade hon bild på ett rådjur. Och jag, hon bara, här. Och jag bara, okej. Okay. Ja, jag fattar det som det. Så bara, ett rådjur. Men så bara, just det. Köp på en general, då går inte att köpa, men köp den ändå. Ja. Köp den här elefanten. Finns på någonstans. Mm. Finns på Ullared, tror jag, jag köpte den. Alltså, köpte du den själv? För egna pengar? Ja. Oj. Helt sjukt. Helt sjukt, har du pengar alltså? Nej. Inte längre. Nej, du köpte ju elefanten. Ja, ska vi ta varje? Jag tror vi tar varje.
Hoppas inte alla frågor är faktiskt lätta. Det kanske är en jättetråkig quiz. Jag kollar inte igenom så mycket. Okej, den här är faktiskt ändå lite... Den här kan man ju ändå ha fel på, typ. Fast jag kommer ha rätt. Jag kan inte den här, tror jag. Vad kallades vikingarnas båtar? Träskepp, långskepp, roddskepp eller vågskepp? Långskepp är det, va? Jag trodde att det var roddskepp eller långskepp. Jag trodde mest roddskepp, men ifall du känner dig säkert av långskepp. Jag tar långskepp. Okej. Så kan vi gå igenom sen och kolla ifall jag hade fel. Det är bra. Smartare än en 10-åring. Isbjörnar och valrossar ser väldigt olika ut, men båda kan överleva där det är mycket kallt. En isbjörn har en tjock päls som hjälper den att hålla sig varm. Valrossen har ingen tjock päls. Vad håller valrossen varm? Fettlager, betar, morrhår eller simfötter. Jag tror fan det är simfötter. Det är ju simfötter. Tänk om du, det är ju fan så. Tänk om du ska bada till så här. Är de på nord eller sydbor? Valrossar, vet fan. Ja, tänk om du ska bada typ syd, i Antarktis eller någonting. Och så hoppar du i plöret utan simfötter. Det kommer vara skitkallt ju. Mm. Alltså riktigt kallt. Man har ju simfötter på sig när det blir lite kallt. Ja, ja, ja. På sig simfötter. Ja, ja. Det blir de typ. Ja. Alltså de här långa stora sakerna, det är ju för att isolera värmen. Ah fuck, nu råkar jag trycka på fettlager. Ah, ja. Rackarns bananer. Ah, ja. Du som har gått natur. Ja. Hur många procent är en fjärdedel? Kan du utan alternativ ens? Jag har ju gått teknik, så jag kan inte det. Nej, okej. 38 finns inte som ett alternativ. Fan! Men det, ja, men alltså, det är en fjärdedel. Ett genom fyra. En fjärdedel. Du sa 38%. Alternativen är 20, 33, 25 och 40. Så då är ju 25 närmast. Ja, 25 är närmast en fjärdedel. Ja. Så det får vi ta då, även om det här är helt fel. Ja, eftersom det är 38. Ja. 25 är närmast. Nej, det är ju närmast. Ja, just det. Så då tar vi det. Ja. Är det någon som faktiskt svar på det här? Jag vet inte. Den där... Detta är ett känt företag som har sitt ursprung i Danmark. Vad heter det? Stena, IMB, Saab, Merck, IBM. Är det IBM? Det står IBM, det står IMB. Aha, IBM. Mm. Det känns som att det är Merck. Eftersom att det står Merck. Är det ett känt företag? Vet du vad det är för någonting? Nej, jag vet inte vad IBM är heller. IBM har jag ändå hört talas om. Saab är det inte. Nej. Stena då? Kan det ha kommit från Danmark? Det kanske kan. Nu går vi till Danmark en jävla massa. Ja. Jag har fan ingen aning. Nej, det kanske inte är smart. Det här kunde jag inte leva 10 år. Nej, det är en sak som är jävligt full. Om vi skulle gå in på sån här riktig typ så här quiz från när du smart som femteklassare. Ja. Fy fan vad svårt det tv-programmet är, alltså. Ja, det finns sjuka grejer. Det är så jävla svåra frågor. Ja. Typ såhär typ runskrift och så delar man det på 83. Typ såhär bara, kan du den här uträkningen? Och sen så ser vad hur stor månen är. Typ man bara, nej. Och det är så här. Du heter Vidar. Ja. Hans lilla syrra var med. Mm. Så han är min, alltså min, vår kompis lilla syrra. Hon var med i smartare än fältklass. Alltså som ett barn då. Och han har ju berättat hur fucking mycket hon pluggade. Han bara, alltså hon var ju inte så jävla smart innan. Men vi satt där varje dag och bara pluggade igenom random böcker hela tiden. För att hon skulle fastna. Ja. Alltså det är ju... De är ju nördar som fan med det där, ja. Alltså. Ska vi ta Maersk eller Stena? Jag vet inte. Vi kan ta Stena för att hype space. Okay, Stena är ju coolt. Ja. Är det inte den här Stena dansk Silja? Eller vilken? Det står ju typ någonting... Jo, men det är typ såhär Stenas någonting. Jag vet inte. Ja, du vet. Vetenskapsmän tror att haven en gång täckte mycket av det som nu är land. Ja. Vilken av dessa saker som hittades på land ledde till vetenskapsmän gjorde det? Vattengrottor, sandig jord, saltvattensjöar, fossiler av fisk. Jag tror det är sandig jord. Så oj, det är faktiskt sten med jord här. Det måste ju vara vattengrottor. Hur fan kom vattnet in i grottan om det inte var hav där förut? Förklara det, rummet. Ja, just det. Jag kan inte. Det måste ju vara vattengrottor. Ska vi ta fossiler av fisk?
Och så varför ta fel med mening? Ja, varför ta fel med mening? Visst. Ja. Visst. Sure break on. Vilken är den största staden? Oslo, Helsingfors, Köpenhamn eller Reykjavik? Köpenhamn. Köpenhamn måste ju vara största. Ja, det är så här stort. Det är jättestort. Ja, Reykjavik är ju inte så stort. Det är, alltså de andra är typ no names till alla utlänningar. Köpenhamn vet ju folk för det. Ja. Typ. Vilket är ett ryggradsdjur? Trollslända, vithaj, krabba eller snigel? Vithaj. Det är vithaj. Helt rätt. Fan, vi är jätteriktiga för det. Vår kropp består till 50-65% av detta. Kol, vatten, blod eller 100, ben. Vi är ju 100% kol faktiskt. Det måste ju få kol. Vi är ju 100% kol faktiskt. Nej. Är man inte det? Nej. Inte? Nej. Okay. Man är ju 50-65% kol. Jaha, okej. Okay. Alkohol. Alkohol. Det finns ju kol i alkohol. Ja. Det finns ju kol i oss också. Ja. Ja. Fast jag skulle gissa på att de snackar om vatten. Ja, det tror jag också. Du, medan du fortsätter svara på den här så kollar jag om det fanns någon annan. För den här var inte så jävla svår quiz alltså. Smartare än en tioåring. Ja. XX she old. Va? Aha. Va? Aha, man, det är så här, blank she old. Vad ska man säga? Are she old? Is she old? Am she old? As she old? Ja, man kan säga lite vad. She old. Man kan ju säga lite vad man vill. Man kan ju säga are she old. Det brukar jag säga. Is she old? Nej, det vet jag inte riktigt om man kan säga. Am she old? Ja, det kan man säga. As she old. Den är bra. As she old, guys. Nej, jag tar is she old. Det känns ju som helt fin. Smartare än en tioåring. Vilken grupp här nedanför innehåller endast kräldjur? Ödla, sköldpadda, orm. Ödla, krokodil, grävling. Grävling är fan. Bläckfisk, snigel, sköldpadda. Krabba, dagmask, orm. Det är ju ödla, sköldpadda, orm måste det vara. Eller va? Kräldjur. Bläckfisk, det är väl inget kräldjur? Det kan det inte. Sköldpadda måste ju vara. Det är väl kräldjur? Är det ett kräldjur? En krabba är inget kräldjur. Nej, det fanns. Det måste ju vara ödla, sköldpadda, orm eller? Ja. Ja. Vänta. För alla de är ju ryggradslösa, tänker jag. Fast det är ju bläckfisk också. Fast det kan inte vara en bläckfisk. Nej, ödla, sköldpadda, orm måste det vara. Oj, ja. Den är ändå svår. Mm. Smartare än en tioåring. Vad kallades en person som ägdes av sin husbonde under vikingatiden? Slav, träl, sork. Sork. Jag tror det är sork. Jag tror fan också det är sork. Jävlar vad legendarisk. Sork. Vad läser i skolan om? Ja, på vikingatiden hade man sorkar. Och det där är legendariskt. Den där gör vi speedrunnar den här quizen. Okay. Sen hittar jag en asplan. Var ligger Medelpad? Oj, jag har ingen aning faktiskt. Jag har ingen aning. Norrbotten, Västernorrland, Jämtland, Örebro. Om jag ska gissa, tror jag det är Norrbotten typ. Norrbotten för det är också. Högt upp liksom. Kalcium är ett mineral som hjälper till att göra ens ben och tänder starka. Vilken av dessa varor innehåller mest kalcium? Godis, ris, ost eller kött? Alltså, kalcium är jättebra. Så jag känner att det är nog inte godis. Det är inte godis. För alltså jo, Kalle, det beror på. Jag tycker godis är bra, men föräldrar gör inte det. Hur mycket kalcium är det i mjölkchoklad? Alltså, det är så. Typ. Okej. Okay. Ost. Ja, men det är så. Är det ost? Alltså, är det rätt så? Ja, det är ost. Men ris har ju jävligt mycket kalcium. Va? Just det var speedrun, just det man ska tala på. Vad heter Schweiz huvudstad? Bern. Bern. Eller är det Tyskland? Fuck, jag vet inte den. Är det Bern? Bern. Där är du. Heter den Bern? Eller kanske, ja, jag fuck. Smartare än en tioåring. Vad är ett substantiv? Oj, vänta, jag kanske inte kan. Nej, jag kan fan inte någon grammatik alltså. Vad är substantiv? Nej, det är den här ord som man kan sätta en, ett eller... Alltså om du frågar mig vad typ verb eller ett adverb, alltså jag blandar ihop allting. Jag kan verb och jag kan ingenting. Jag kan substantiv, kan jag.
Jag kan ingenting. Verb är något man gör, som tuta och kör. Den kan jag. Asså? Okej, det visste inte jag. Hur stavas krut på engelska? Gunpowder, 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 gunpowder. Gunpowder, såklart. Gunpowder måste det vara. Ja. Ja, det är ju ett ord. Såg du på RMMs nya musikvideo just det? Ja. Vad tyckte du om det? Alltså jag tyckte de var ganska trash fram tills Jonas bars i slutet. Fy fan vad roliga de var. Ja, det var kul. Vilken är Sveriges största insjö? Vänern är väldigt stor. Vad var det han sa? Det var någonting länge sedan jag har suttit i många fängel sen. Ja. Och han sa hängel sen. Eller hängsällan. Vilken är den bästa källan till vitaminer och mineraler? Kött, fisk och fågel. Ja, nej. Mjölk och mjölkprodukter. Frukt och grönsaker. Frukt och grönsaker. Ja. Shit vad vi lärde där hemma. Vilken är ordningen från kallast till varmast? Is, vatten, ånga. Is, vatten, ånga. Is, ånga, vatten. Ånga, is, vatten. Is, ånga, vatten, ånga. Is, vatten, ånga. Is, vatten, ånga. Visa resultat. Svara. Du fick 17 rätt. Var det inte 20 av 20? Du stod för 20 av 20? Nej. Vilka är du fel på? Jag ska kolla. Vi är ändå över medel, långt över medel. Ja, det är bra. Så det känns bra. Vilka hade vi fel? Det är bara 3% som får alla. Vi hade fel. Va? Vilka hade vi fel? Det måste vara några i slutet. Det var den där jävla fel. Nej, det var fel. Va? Det var märsk, inte Stena. Ja, det var märskt. Ja. Fan. Köpenhamn, vit här. Ja, men märsk var det inte faktiskt. Den hade man inte kunnat fatta. Ja, okej, så var det medelfall. Ja, medelfall. Och sen är det säkert... Nej, det är Ben. Det var fel på substans. Nej, men jag sa ju det. Ord som man kan sätta en, ett eller flera, sa jag ju. Aha, okej, jag tryckte fel bara. Ja. Aj. Jag ska vara helt ärlig. Jag tittar inte så noga. Nej. Nu ska vi köra... Det bästa någonsin. Vilken karaktär är du i Bamse? Då kan det här vara 4 frågor. Men jag tänker... Vi kanske en var. 4 frågor tror jag. Ja, vi kanske en var. Du kollar vilken karaktär du är. Aha. Och jag kollar vilken karaktär jag är. Nej, fattar inte jag. Nej, du fattar ingenting. Nej. Nej. Skapat av Miriam Halldén. Tack för det, Miriam Halldén. Nej. Vilken figur Bamse är det? Är du... Vad gillar du att göra? Åka på äventyr, uppfinna grejer, rensa i moroslandet eller spara pengar? Vem tror du? Vem sparar pengar, krasus, rensa i moroslandet, lilleskutt, uppfinna grejer, skalman och åka på äventyr, Bamse? Ja. Man gillar ju... Men jag vill ju vara som lilleskutt. Lilleskutt är ju cool, så jag tar ju rensa i... Vad ska jag göra? Okej, man ska vara ärlig, så utan de här... Gillar att göra utan de här, det är att åka på äventyr. Mm. Men vad jag faktiskt gör är att spara pengar. Man vill ju spara pengar. Men vad man gillar att göra... Man gillar ju inte så här att spara pengar. Det är inte så här, nu sparar jag. Vad skojigt. Nej. Så tänker man när man är på äventyr. Ja, jag också. Som vi ska vara denna helgen. Mm. Kolla på videon om en och en halv vecka. Är du modig? Jag är jättemodig. Ibland är jag modig, inte alls. Jag har sett att ibland är jag modig. Ja. Om det kommer till spindlar och sånt är jag inte modig. Nej. Men till exempel när jag och Linnea skulle sova blev hon rädd. Då var jag jättemodig för att det var mörkt och då blev hon rädd. Och då så var jag inte rädd. Sen kom det en spindel och då började skrika. Och då så tog hon spindeln och kastade den på dig. Exakt. Vad är din favorit? Det såg jag på min kamera jag satt i. Eller jag menar, jag bara antog att ni hade gjort det. Det blev lite dålig stämning här nu tycker jag. Vi avslutar podden här. Tvärt och bille. Nej, stäng inte av. Nu går det ingenstans. Nu lägger du av. Nu fortsätter vi kurset, drubben. Ni glömde vad jag sa. Vad är din favorit? Morot, ost, dunderhåning eller korv och mos? Korv och mos. En halv special. Fast om man räknar ner, använder man sig att äta så här ost. Ja, fast din favorit är rätt i en ost. Det är inte ens rätt. Det är inte korv och mos heller. Fast korv och mos är ju ändå en rätt. Ja, jag har min favoriträtt. Nej. Vad är din bästa klädstil? Så är det en bild med en Bamse-tryck på en tröja. Hatt, fluga, hängselbyxor. Fluga har jag ofta sett det här. Hängselbyxor är dock jävligt god. Ja, jag funderade på att skaffa, du vet, PewDiePie Tsuki hängselbyxor. De var ganska feta, men de kostade typ 1000 spänn. Jag blev skalman!
Du är en smart och kreativ person. Jag vet. Ja. Ska, får jag göra nu? Ja, det kan jag. Spela igen. Ja. För när jag är skadad. Man tänker så blir det skadad och bamsar. Det är en ganska cool drivå ändå. Jag hade velat att det blir lille skuttar. Vill du inte bli minihopp? Vad gillar du att göra? Och jag gillar att... Jag gillar ändå att spara pengar. Det är ju... Jag älskar det. Är du modig? Ja, jag är jättemodig. Ja. Vilken är favoriträtt? Lätt ost. Dunderhonung. Alltså, nej, fan, man borde ta ett dunderhonung. Dunderhonung är ju litt. Man borde ta ett dunderhonung. Man vill ändå smaka dunderhonung. Ja. Likväl som man vill smaka en crab patty. Ja. Likväl som man vill smaka varenda jävla macka med vitt bröd och skinka och ost i varje cartoon. För de ser alltid jättegod ut. Vet du vad jag vill smaka? Ja. Willy Wonka choklad. Åh, oh, det vill jag smaka. Mm. Vilken är din hängselbyxor har jag ju hela tiden. Ja, det har du hela tiden. Ja. Ditt resultat laddas. Du blev en annons. Uh-huh. Bamse! Du är Bamse. Jag är Bamse. Jag är så stark. Fast Bamse är ganska... Du sitter och lyssnar nu bara. Ja. Bamse är dock ganska trash utan sin dunderhund. Ja, vad är de andra? Skalman är ju faktiskt Skalman är faktiskt den bästa karaktären. Ja. Han är kung hela tiden, förutom att han ska sova sin jävla mat och sovklocka. Ja. Jag kommer ha specifikt ett avsnitt som jag såg när jag var liten, eller en film eller vad fan. Var det avsnitt eller var det filmer? Nej, det var väl typ det var korta filmer typ. Ja. När de skulle åka med luftballong till något tempel i skogen. Ja. Och sen skulle de typ precis landa eller någonting, eller Skalman visste vägen. Och exakt när han skulle hjälpa dem, Bamse och Lille Skutt och somnade han. Så de var fast i den jävla luftballongen. Typiskt Skalman. Typiskt Skalman. Brum, bum, bum. Åh nej. Vad ändrar då? Så jag bara, Skalman, du måste ju rädda oss nu. Och så bara, oj, jag lyssnar på... Jaha, du har lyssnat på Erik istället för honom. Så jag bara, oh, ska jag fucka med Erik? Ja, jag ska bara... Oj då, mat och sovklockan. Och så var han tvungen att sova. Fan vad damp jag fick då. Vad är klockan nu, men? Klockan är 18:45. Klockan är ungefär... Vore det inte kul? Halv ett. För det är oftast halv ett. Ja. För vi börjar på den halvtimmen sen. Och vi börjar på den klockan 12 varje dag. Då är det bara alla lyssnar. Ja. Ja. Så alla lyssnar. Självklart. Ja. Det, jag tänkte på det. Eller jag tänkte... Nu tänkte jag på det. Ja. Eftersom att... Man kan ju dela Spotify med andra. Ja. Var det inte kul om man kunde typ kunde skicka så här röst, alltså typ så här, spela upp röstsaker i Spotify. För jag så här, det är ganska ofta jag säger Erik telefon och då vill han hitta någon låt med typ namnet Erik eller någonting. Ja. Så jag kan typ säga hej Erik eller någonting. Men det finns typ inte så mycket så liksom. Det är tycker jag är jobbigt. Det är ju jättejobbigt. Ja, det är faktiskt jobbigt. Jag letar just nu efter en låt med Erik. Vad finns det för rolig låt jag kan typ tunna med moroten? En dag när moroten och jag skulle gå och basta hela dagen, då var det någon som skitit i bastun. Det var bajs på golvet och taket. Nej, det var skit överallt. Men det kommer ju sen. Ja. Ska jag, nu får jag massa meddelanden här. Oj, vad skönt och fint. Ska jag läsa upp? Vad oprofessionella jag sitter med telefonen. Ska jag läsa upp ett rant? Men det ser de ju inte om de inte tittar på filmen. Ska jag läsa upp ett... Så har jag på lektionen och sitter så här. Ska jag läsa upp ett random meddelande här? Kommer du? Ja, kör. Vad kul. Vi, när vi kommer hem till Göteborg. Hashagaga, hashagaga, hashagaga. Det är kul. Så var det en tweet hon hade skickat. Ja, det var kul. Så jag läser upp tweeten. Jag gör det. Okej, det var en film på Jocke Jonne. Ja, min syra tyckte att vi skulle sitta som Jockeboy och säga dab dabbly dab bumper bump bump. Oh, what the fuck var det där för till? Det var dab, dab, dab. Dab, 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 bam, bam, bam. Då ska jag vara nästa folk. Ska vi vara bara dab, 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 intro, bam, bam. Och intro till nästa video. Bam, dab, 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 bam, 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 bam. Oj, oj, oj. Oh.
Du kollar ju på PewDiePie's Minecraft-serie också. Det gör jag. Den är kul. Den är kul. Har du sett den avsnitt? Ja. Kolla, jag vet att Saga till exempel, hon lyssnar på den. Hon kollar på PewDiePie's Minecraft-serie. Ja. Det känns som typ alla kollar på den. Även folk som inte kollar på PewDiePie kollar på Minecraft-serien. Ja. Alltså. Den är grym. Den är jättegrym. Jag rekommenderar alla som inte kollar på den borde kolla på den. Den är rolig. Ja. Jag kommer ihåg första avsnittet som kom. Jag var snälla mer, snälla mer, snälla säg inte att detta är bara en så här engångsgrej för att trolla lite. Mm. Så bara har han fortsatt nu. Det skulle ju bli det. Ja. Det är ju som så jävla roligt. Att han skulle spela det bara för att skämta liksom. Ja, för jag som inte vet, PewDiePie, alla vet vem PewDiePie är, han skulle ha en gaming week på sin kanal för så här flashback eller så här. Blast from the past när han brukar spela massa saker. Och spela Minecraft på skämt för att det var så töntigt. Och sen så fastnade han för det. Och typ såhär, alla hans Minecraft-videos är typ såhär, går det typ såhär 3 gånger bättre för än vad hans vanliga. Okej, minst dubbelt så bra i alla fall. Men var det inte Grandis tjänst? Han la ut en tweet för ett tag sedan. Typ most likes is my next video typ. Ja, just det. Och då fick ju så här Minecraft Let's Play Part 1 fick ju mest likes. Det är fast sant. Det är Grandis tjänst. Tack Grandis. Tack Grandis. Vi älskar dig. Grandis, vi älskar dig. Ja. Har du planerat några bra YouTubers inför uppkommande podd då, som du eller så här international? Nej. Okay. Ants Canada kollade jag på ett tag. Det var roligt. Ants. Ja, Ants Canada. Det var en snubbe som hade myror. Det var jätteroligt. Nej, det låter inte så roligt. Nej, det låter inte så roligt. Men det var roligt. Jag vet inte fan varför. Det var bara så här satisfying att kolla på typ. Han hade så här, alltså han hade så här myror och så bara typ så här gav han saker till myrorna typ, så skulle man kolla vad som hände typ. Han bara, vad händer om jag installerar det här tunnelsystemet till myrorna typ? Och så bara, ja, här ser vi att myrorna efter en vecka börjar söka sig ut i tunnlarna. What the fuck. Det var ganska roligt. Han hade många subs typ. What the fuck. Det är kanske det vi borde satsa på. Vi kör Ants Sverige. Vi ska bli en myrkanal. En myrkanal. Vi kör Ants Sverige. Vi ska kolla hur många subs han har. Och så vill du eller upp en myrstacking om inte det. Det har jag aldrig gjort. Ja, du visst gjort. Jag var inte med då. Det brann lite på den bara. Jag eller inte upp hela. Och så kom en gammal gubbe bli arg på dig. En gammal gubbe? Det är fortfarande han var typ 15 år eller någonting. 3 miljoner. Jävlar, Ants Canada, what the fuck. 3 miljoner subs, vi måste satsa på detta. Canada är inte så jävla stort i befolkning. Fast han pratar ju engelska. My fire ants are planning an escape. Den är grym. These weaver ant nest will blow your mind. The craziest thing I've ever done in my life. Och så är det en bild på fucking ant. My new weaver ant will blow your mind. Det är mycket han kan ju YouTube-gamet i alla fall. My new vampire crabs. You can't unsee it. Wow. So. Ants versus frog. Who eats who? Wow. So. I gave my pet ants a turtle. Jag tror vi fattar principen, Filip. I tried to war two rhino beetles, but what happened? I gave my fire ants a mouse. A mouse? Ja. Ja. Det tyckte jag var roligt. Ja. Att kolla på. Vi, vad släpper vi för video på onsdag? Vi släpper VKSRF2. Ooh, hype. Vet du vem som vinner? Nej. Inte? Jag var inte där. Eller var jag? Jag var där. Du var inte där. Vi hade specialgäst med oss också, det gick kul. Se på det avsnittet på onsdag, det var... Jag tyckte det var roligt att spela in. Det var, eller, ja. Det var ett av de roliga avsnittet att spela in faktiskt. Ja. Lite stressigt där, för vi skulle hinna med tider och sånt. Ja. Det var skoj. Vi kan prata om videon som vi släppte i onsdags, men vi kan inte spoila saker. Liksom. Vi kan bara säga att det kommer bli jävligt roligt på onsdag, tror vi. Och imorgon ska vi på äventyr. Ja. Hej då. Vi vet inte vart det är vi ska någonstans. Ja. Är det alldeles oss? Tollare, va? Någonting. Alltså det är inte långt, det ligger i Ale typ. En timme max. 40 timmar och en kvart. 50 minuter kanske. With my car. With your car. Yeah, so it's like 2 hours in real life. So you're so fast. Ja, just det. Det står 2 timmar på kartan, det är ungefär 50 minuter. Står det 2 timmar på kartan?
Ja. På kartan står det så här 2 timmar. Ja, ja, okej. Jag har en sån kort. Där det bara står lite från ditt hus. Ja. Nej. Det står så här, istället för att stå vad ställen heter. Ja. Eller det står det också. Det står Toller redan, så står det så här 2 timmar. Ja, nice. Och jävlar, häller du ut vatten på bordet? 2 timmar. Varför häller du ut vatten på bordet? Jag vet inte varför du häller ut vatten på bordet. Jag kallar sig Locko på jobbet nu. Jag kallar sig för Locko på jobbet? Ja, kolla vad ska roligt. Jag ska vara rolig. Okej. Okay. Ja, det här var roligt. För er som, för du vet, så här gör man när man är rolig. Alla. För er som lyssnar på det så satt han en klisterlapp som satt på muggen på pannan. Men du vet, du har ju liksom ett äpple. Så drar du då var man rolig. Ja, då var man rolig. Ja. Jag vet, vill du veta varför jag kallas för Locko? För du är så jävla galen. Ja. Vadå, nej, för att det var mexikaner och hade tequila på armen. Nej, det var innan det började kallas för Locko. Vi kan ju fan prata om kalaset, kanske. Vi kan prata om. Nej. Fortsätt prata om Locko. Vi vet du, vi satt en gång runt bordet. Mm. Och så sa någon så här, bara fan du satt ju där borta förra sommaren typ, och jag bara, det var bara för att kom nog att jag satt ju där borta helt ensam. Det var ju för ingen vågade snacka med mig, för jag var så jävla galen typ. Och så så här och en som heter Åber. Han var han var, åh fan, jag kommer ihåg det, du var så jävla sjuk förra året, alltså ingen vågade snacka med dig, alla bara satt där borta och kollade, bara fan, ser du Locko i hörnet, eller jag vågar inte. Och vi bara, så nu heter jag Locko. Ser du Locko i hörnet? Jävlar. Så nu heter jag Locko. Det där är sjukt. För jag var så jävla gangster förra året. Du var så gangster, shit alltså. Det var jag. Ja, jag är ju gangster på mitt jobb nu. Vi har ju blockade datorer. Som man egentligen inte kan göra någonting på. Man kan bara komma till typ kanal digitals hemsidor och sånt. Mm. Ja, jag vet inte, man kommer in på Spotify. Vi har inte blockade datorer. Inte? Nej. Nej, har du ens datorer? Ja. Sitter du vid en dator ibland? Ja. Gör du det? Vad fan gör du då? Skriver ut papper inne. Jag har en dator i min tryck. I trycken? Ja. Kollar du på YouTube den ibland då? Ja. Asså? Nej. Nej. Fan, jag har inte testat om man kan göra det. Jag kanske ska testa det imorgon. Ja, exakt. Det kan jag testa imorgon. Har vi någonting att ska uppdatera från förra podden? För det kändes... Nej. Det har vi ibland. Nej, jag tror inte. Nej. Det kan vi inte ha. Ja, vi ska väl inte dra ut på det här. Det känns ganska dumt. Det känns som det är bara dags att säga hej då. Tack för att ni har lyssnat. Prenumerera, likea. Nej, men vänta lite. Du kan inte säga hej då för du ber dem följa på Instagram. Följ oss på Instagram. Ruben Teptorp. Det blir Taptorp. Ja, Filip Kullenberg. Det blir F. Kullenberg. Och tillsammans blir vi Ruben och Ville. Hej då. Hej då. Ska jag, jag kan lägga mig ner på bordet och sova. Ja, det kan du. Jag fixar detta blev en väldigt chill podd. Det blev en lall podd. Ja, men vad fan ska du ligga och sova nu? Ska jag klippa det? Nej. Vad fan ska du ligga och sova? Alltså, jag behöver fan göra allting nu. Seriöst. Alltså, jag orkar inte det nu. Jag måste göra fan allting.